Jag står här med Ivan som förlorade mot Hamid Khorasani. Det var lite tveksam, så jag tänkte kolla lite med honom vad han tycker. Ivan, vad tycker han om att han förlorade? Vad var det som gjorde att han kände sig som en vinnare? Jag hade gett förloren. Jag tänkte att jag är en gewinnare. Varum? Weil er denkt, dass er das zweite, die zweite und die dritte Runde gewonnen hat. Han tycker helt klart att han vann andra och tredje ronden. Abgesehen davon, dass wir der Meinung sind, im Moment, wenn der Gong zu Ende der dritten Runde kommen ist, ist der Hamid schon bewusstlos hier umeinander gelegen. Das ist unsere Meinung. Ja, ganz klar. Alltså han menar att i slutet av tredje ronden så var Hamid redan ute. Han menar att domaren skulle ha brutit det och att han skulle ha vunnit på en submission. Vad menas med ute? Var han somnade? Medvetslös, ja, exakt. Jag menar att han är medvetslös. Han säger att de troligtvis kommer lägga in en protest mot den här matchen. Och att han kommer genom sin manager och coach då gå igenom det och se om det är möjligt att ändra de slutet efterhand. Kan han tänka sig gå en rematch mot Hamid? Alltså han skulle grymt gärna gå en rematch. Han skulle allra helst säga att rematchen var en bur och med ännu hårdare regler, det vill säga armbågar. Men även om reglerna skulle vara som de var idag så skulle han ta en rematch, absolut. Då får vi tacka så mycket för den här intervjun idag. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Thank you.